Nu ska vi sticka ett knapphål. Och här ska vi göra det över en ribbstickad kant. Och just i det här fallet då så kommer knapphålet i den aviga ribban. Och då börjar jag med att sticka två aviga masker. Sen tar jag den första aviga masken och lyfter över. Det vill säga jag maskar av en maska helt enkelt. Så att en har försvunnit där. Sen sticker jag fram till nästa ställe där jag ska göra mitt knapphål. Nu ska vi göra ett knapphål till. Sticker jag två aviga maskor. Tar den första och lyfter över så att en maska har försvunnit. Sticka varvet ut.